Idag så ska vi prata om hur man hanterar intervjuer när man går på jobbintervju. För vi har ju varit på en del intervjuer, eller hur? Oh ja, och så har vi hållit i en del intervjuer. Hur många intervjuer har du gått på? 30-40 intervjuer i mitt liv. Och hur många har du hållit i? Ungefär lika många. Ja, jag är nog uppe i 100-talet. Och det första som händer när man går på en intervju, Elin, det är att någon frågar om du skulle vilja ha kaffe eller te. Vad svarar du på den frågan? Välkommen hit! Tack snälla du. Vill du ha lite kaffe? Jättegärna. Alltid ja. Det är ju ett perfekt tillfälle att bonda lite över någonting som är så enkelt som att så här, nu tar vi en kopp kaffe. Varsågod. Jo, tack. Har ni lite mjölk kanske? Ja, havremjölk, funkar det? Ja, jag är faktiskt laktosintolerant så det funkar alldeles utmärkt. Ja, men det är inte ofta folk har havremjölk. Och det är de där första intrycket och det absolut sista man säger som folk kommer ihåg allra mest. Det har gjorts en hel del studier på det. Så även om allting som händer i mitten är bra, om man inte är bra ifrån sig i början och i slutet, då kan det kännas som att det inte var en bra intervju ändå för den som har intervjuat. Gick det bra för dig att komma hit förresten? När du Det var lite struligt där borta vid bussarna när man skulle svänga vänster och jag tog höger istället. Vi tänkte att vi skulle visa med rollspel några svåra jobbintervjufrågor. Och de här frågorna är återkommande oavsett om du söker jobb som siminstruktör eller nytt sommarjobb eller vad som helst. Vissa frågor är frågor som återkommer oavsett. Och det är den typen av frågor som vi har försökt att välja ut här för att hjälpa er med den här gången. Hur skulle du säga att en person som kompletterar dig är? Det är nog en person som har väldigt mycket tålamod. Och speciellt tålamod med andra människor. Om vi har mycket att göra och det är skarpt läge, liksom vi ska producera snabbt. Då brukar jag tappa fokus på människor. Ganska ofta. Ja, det första jag brukar försöka komma ihåg är att alltid ha en story förberedd. Så jag brukar förbereda mig och tänka, vilka frågor kommer sannolikt dyka upp på en arbetsintervju? Och så brukar jag försöka välja erfarenheter från tidigare och sätta ihop dem i en kontext. Hur skulle du säga att en person som kompletterar dig är? I situationer där det finns mycket att göra och det är en kort deadline, då vill jag kunna fokusera på att pusha oss framåt. Då skulle det vara väldigt bra om det också fanns en person som tänkte på att alla i teamet har en bra miljö och känner sig hörda och att de verkligen att alla blir sedda i detta. För jag tror att jag ibland i fokusen på deadline faktiskt kan missa att se människor. Och det skulle jag verkligen behöva hjälp med. Du beskriver saker och du svarar på frågorna med konkreta exempel. Precis. Det är skitbra och de måste man förbereda för man kommer inte på dem så här när man sitter i intervjusammanhanget. Så det är jättebra. Hur ser du på din karriär de kommande 5 åren? Oj, det har inte jag alls hunnit tänka på. Men alltså det kommer vara viktigt att jag tjänar mer pengar. Jag tänker kanske 20% mer för varje år som går. Självklart vill jag ha en titel som är kreddig. Hur ser du på din karriär de kommande 5 åren? Där jag är i min karriär just nu och vad jag ser fram emot med det här jobbet är verkligen att sätta mig in i den här nya industrin. Som du har sett i mitt CV så har jag inte alls jobbat med det här och jag ser verkligen att jag kan ta mina tidigare erfarenheter och bidra med någonting riktigt bra i det här tiden. Jag tror att det här är mitt bästa tips jag kan ge någon. Och det är bara titta på den som intervjuar dig och att man kommer in med energi till rummet. Det skulle jag säga är det absolut viktigaste. Sen spelar det inte så stor roll om man råkar säga fel grej eller vad man säger. Och ta för sig. Våga ställa frågor. Våga vara framåtlutad i diskussionen. Som du sa, se personen i ögonen. Svara dem. Inte som om du har förberett och rapar upp något manus. Utan liksom, du är där för att prata med den här individen. Och du är väldigt intresserad av det här jobbet. Kan du berätta lite grann om dina svaga sidor? Jag skulle säga att jag är inte så jättebra på att alltid ha så här ordning och reda. Så kan jag vara lite stökigt hemma och sådär. Och sen kan också bli väldigt lätt stressad över grejer. Så det skulle jag säga är en sån sak som jag har fått höra innan att jag inte är så bra på. Jag är inte så bra på att programmera just i C++. Kan du berätta lite grann om dina svaga sidor? Jag har en tendens att skjuta upp saker som jag behöver göra. Så det är ju egentligen ett prokrastinerande. Jag ser det faktiskt lite som en stark sida ibland. För att jag blir bra på att hantera saker på studs. För att det har
med tiden. Elin, hur brukar du tänka när du ska klä dig inför en intervju? De gånger jag har sökt jobb aktivt, då har jag haft faktiskt en outfit som jag alltid sätter på mig. Då har jag valt bara ett par enkla svarta kostymbyxor och en vit blus. Och sen så har jag ibland satt på mig en sko med lite klack på, bara för jag tycker det är skönt att bli lite längre, för jag är så himla kort. Och det är någonting med att jag blir längre som gör att jag får typ mer självförtroende. Och sen så brukar jag ofta sätta upp håret bara för att jag håller på väldigt mycket med mitt hår annars. Det är ganska skönt att jag bara för min egen skull sätter upp det, för då behöver jag inte tänka på att jag håller på med det så mycket. Hur brukar du tänka? Alltså, ordagrant, exakt så brukar jag tänka. Men jag har ett exempel på när det har gått helt åt andra hållet. Och det var när jag var på ett annat event innan dess, och då hade jag en jättestor hatt på mig, höga skor. Jag var väldigt spexig. Och jag har i efterhand fått höra att de 2 männen i det fallet som skulle intervjua mig, de var ju helt så här: men herregud, vad händer här? Ja, det kan ju i och för sig vara positivt. Att det de kan får också. En liten så här, det är lite mer risky. Det är alltså det är klart man kan göra det. Man kan komma in och bara, de ska komma ihåg mig nu. Ja. Men jag tror att det finns ju när man nu har förberett sig så mycket som jag tycker att man ska ha gjort om man går på en intervju, då är det ju lika bra att sätta på sig någonting som är ganska neutralt för att inte störa fokuset från det här man vill faktiskt säga. Vad är dina starka sidor? Vad är du bra på? Jag har nog faktiskt inte träffat någon annan som är lika bra som jag på att planera saker. För jag kan verkligen planera saker in i minsta detalj. Jag är sjukt noggrann och jag har liksom aldrig, jag tror att jag är alltså typ den bästa som du kanske också har träffat på det. Jag tycker det är väldigt kul att gå in på detalj och lära mig hur saker verkligen fungerar. Till exempel så här komplexa tekniska problem. Men jag tycker också det är roligt att se en helhet. Och se hur fungerar det här faktiskt i verkligheten. Och den förståelsen däremellan skulle jag säga är min starka sida som jag använder jättemycket i mitt arbetsliv. I slutet, om någon frågar, har du några frågor till mig? Även om du redan har fått reda på alla saker du behöver ha reda på, se till att ha några frågor till och bara ta fram i slutet för att visa att du är verkligen intresserad. Du vill veta mer om det här företaget. Det kan vara om kulturen eller det kan vara om arbetsuppgifter. Det spelar ingen roll, men ha alltid frågor där i slutet som du också ställer. Den viktigaste frågan som jag alltid ställer är: varför går du till jobbet varje dag? Vad är det som gör dig glad? För när man har fått ställa den frågan och det känns som att personen som intervjuar dig kan ha ett ärligt, rakt svar på den, då känns det som att arbetsplatsen också är bra. Det vi vill också komma med den här videon är att ni ska känna er trygga med att gå på jobbintervjuer. För det är ju första steget till att få sitt drömjobb. Sök jobben, gå på intervjuerna. Det spelar ingen roll om det verkar som att ni inte vore kvalificerade. Det värsta som kan hända är att ni får ett nej. Och nej kommer vi få väldigt många gånger i livet. Så det är bara att börja träna så tidigt som möjligt. Det finns ett trick som jag kallar sammanfattningen, som blir så himla bra om man kan få till det i slutet av en intervju. Och i slutet så säger du: som jag har förstått det rätt, så letar ni efter en person som och då får de svara ja på det och gå därifrån och känna ja till kandidaten. Det kan vara väldigt svårt, men den är väldigt bra när man väl får till det. Okej, det där var en salig blandning av tips, tricks och lite rollspel på det. Så nu har ni fått se hur det kan se ut när man är på intervju. Oh ja, och om ni skulle vilja att vi adresserar någon av frågorna mer specifikt, eller ni har andra frågor utöver det här, så bara skriv till oss. Skriv i kommentarerna så kan vi följa upp det här med en annan video om det här är ett ämne ni tycker är intressant. Tack snälla! Glöm inte att prenumerera på vår kanal, så kommer vi komma med jättemycket fler såna här liknande videos och tips. Likea videon om det här var en favoritvideo för er. Och så får ni ha det så bra!